Så då, hallå allihop och välkomna till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Och vi ska gå in på vår första Raikou, det är alltså Raikou-dagen idag. 3 timmar mellan 4 till 7 ska vi köra. Förhoppningsvis ska vi få oss våran shiny Raikou. 71 sekunder kvar. När vi körde Kyogre Raiden var jag ju inte lika i god tid, så nu har jag haft... Jag gör en privatgrupp. Privatgrupp? Pikachu, Meowth, Bulbasaur. Okej, jag hoppar ut. Trycker in på private och tar... Pikachu, Meowth. Pikachu, Meowth, Bulbasaur. Okej, nu är jag inne med privata gruppen här. Jag har till och med förberett ett team. Tänk er det, va? Här, jag döpte det till elhunden. Enklast möjliga. Groudon, Rhyperior, Groudon, Shine, Groudon och Mewtwo och Rayquaza. Det är inte det optimalaste teamet, men det är ett godkänt team att köra. Så nu hoppas vi bara på en shiny. Och skriv gärna i kommentaren om ni också har lyckats få... Eller, jag antar att jag kommer få en, nej. Men skriv i kommentaren om ni får en shiny. Raikou. Då är vi alldeles strax redo. Jag är på min tredje. Vi ska se nu. Se när vi kan få den. Första nu. Sex rare candy. Jag skulle ju kunna sätta på ett lackägg nu, men det har jag inte gjort. Då har vi den, då har vi den. Nej, jo, nej. Nej, tyvärr ingen Raikou det första. Vi kan få ge det, vi ska se om vi kan ge det en boll här med en hand, nej. Kom igen. Okej, vi ger en boll här, annars fångar jag off camera. En. Nej. Vi är halvvägs nu, lite mer än halvvägs. Ja, så jag hinner inte ens gå igenom alla mina Pokémon, jag hinner inte ens komma till Shiny Groudon, så det är så här. Nu är det dags. 1972 är det man vill ha, ja. 9 rare candy. Och där har vi lackägget på. 15 bollar och... Nej! 1960, ja, men det är ganska bra i alla fall. Jag har Shiny Groudon. Men jag är inne här med Shiny Groudon. Så det här betyder att jag kommer få Shiny Luck. Och jag måste bara kolla om jag spelar in nu det. Ja, men vad får du då? Får du en Shiny då? Okej, okay, om ni trycker. Så, okej, okay, nu då. Nej! 1934, det var inte bra det heller. Då har vi en ny best friend, Jonathan! Trevligt, trevligt! Ja, nu ska vi köra samtidigt här och trycka, så det kommer ge oss mer tur. Vad tror du med att få gemensam tryck? Så jag fick den förra gången. När trycker du? När Johan är redo. Ja, ja. 1, 2, 3. Nej! De stressar ju upp den. Då ska man liksom lägga hela schemat till din tåg.
Hela livet. Okej, okay, Mikael. Det är dags nu. Det är dags. Varsin shiny. Varsin shiny. Jag hoppas på det här. Det krävs en undervinkel. Uno, dos, tre. Nej! Ja! Yeah! Är det som shiny eller? Nice då! Första är bra, är det fan. Bror nummer ett, en. Bror nummer två, noll. Ingen eller? Nej. Ja, vem så fick jag. Nu är det dags för mig med. Nej! Bra IV då. 19.06. Det är ingen bra IV alls. Så vi kan fånga den med fel hand med en hand då, det vill säga. En. Två. Nej! Mikael ska göra ett lucky trade nu. Den är mycket högre än den. Vi kan se. Oj då. På CPN. Se hur det här går. Men du får en hundring. Ja. Precis. Det är det. Det är aldrig i synk. Där då, där då. Det här är så spännande. Klart det blir lucky, men frågan är hur bra det blir. 86,7. Ja, det var tråkigt. Det var lite tråkigt. 98! Yay! 98! Hur? Jag håller fortfarande på att fånga min Raikou här. Se om vi kan få det nu då. Alltså Mika fick en lucky gibbel med 98 IV. 15, 15, 14 är det. Och där fick vi Raikou. Glömde vi lackägg här igen. Oh, nej! 19.07. Det var ingen bra. Okej. Okay. Vi är på 10:e raiden. Och fortfarande ingen shiny. De flesta har fått, några har fått två. Men det är några som väntar, inklusive mig. Så vi hoppas på den här raiden. Jag fick sin andra shiny. Jag har ingen än så länge. 19.20. Det är väl bra. Ja. Det var trevligt. Vi måste se. Nej. Sen blir vi på den. Ett, två, tre. Noll. Ingen. Vad händer med Pokémon boxen? 19.59, det är helt okej. Kom igen nu! Okej. Nu är det dags. Nu är det dags. Nej! 19.13! Hej då! Fram till att det inte är någon tur med någon cirkel. Så nu då? Ja! Nej! Nummer tre. Ja. Nummer tre. Testa på sad. Där har vi nummer tre.
Nu är det faktiskt dags att ändra. Jag har haft min högsta i Groudon första platsen. Den är icke-shiny. Så nu kommer jag sätta min sämre då. Men shiny Groudon först för att få extra shiny tur. Tyvärr nu så glömde jag byta till shiny Groudon. För en av min telefon är på att ladda ur. Så. Men jag hoppas att det här kan ge tur i oturen då. Sex rare candy. Kom igen nu. Snälla. Nope, 19.49 i alla fall är helt okej. Okay. Tyvärr ingen shiny. Nästa gång ska jag byta. Tackar. Alltid bra betyg efter finalen. Jättebra. Okej, okay. Vi... ytterligare en gång till så missar vi. Nu hade jag lagt in den i teamet, men nu höll jag på att hitta den här roliga vinkeln att filma på, så nu glömde jag att välja det teamet. Nu är det andra gången fail. Se om det kan. Sex rare candy. Nu har vi shiny Groudon först här, så nu hoppas vi på tur. Där är min shiny Groudon nere för ett tag sedan. Men hoppas vi att det här har gett mig turen. Där är den nere. Snälla. 19.49, jag ska kolla lite. 3 rare candy. Innan raid. Ha! Nej. Se nu, nu är det dags för min första. Ha! Nej. 19.20 också, jättebra. Nu ska Mikael trycka så att jag får en shiny. Och vi spelar in. Ja. Och det blir en. Nej, ingen shiny. Tack för den. 19.43 blir det. Nu är det dags att få sin första. Tjena. Nu är det dags. Nu måste det vara dags att få sin första. Den här fina utsikten. Nej. Känns inte som det blir någon enda shiny för mig. Snälla, var shiny nu. Det här är 2 raid kvar efter den här. Kom igen. Nej. Shiny body. Okej. Nu är det näst sista och vi får en. Nej, ingen shiny fortfarande. Men ivet blir dåligt. Vi befinner oss i Abrahamsberg nu. Sista stället där vi avslutar vår raidresa. Och det här är 22 raiden. Och det hoppas jag nu att jag kan få min första shiny. Än så länge ingen shiny alls. Mikael har fått 4 stycken och jag har fått 0. Bara, nu då. Hade jag blissig i slutet här. Nu måste det ge mig tur. Sista chansen, nummer 22. Kom igen. Snälla. Nu ska vi se allt här. 18 bollar. Och det blir en. Nej. 19.26. Ingen shiny för mig. Attans. Okej, då är det alltså dags här. Jag fick ingen shiny Raikou på 22 raider. Så det var ju väldigt, väldigt tråkigt. Men nu har vi en idé här. Mikael kommer ge mig en Raikou för han ändå fick 4 styckna.
och fiskmåsarna låter jättetrevligt. Och jag har en rapid dash här från 2016 i augusti. Och då är det en, inte garanterat, men en väldigt stor chans att kunna få en Lucky. 30 000 stardust, det är lite reducerad kostnad. Det offrar vi såklart. Och så confirmar vi. Confirm, confirm. Vad tror du, Mikael? Alltså, vi har inte haft tur på Johan hittills. jag tror inte på det här. Jag hoppas. Vad du tror inte? Kom igen, kom igen. Kom igen. Oh, oh. Ja, nej, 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 nej. Ja! Likely, HT, really strong. Det är jättebra, men det är, shiny. Ah. Nice. Grym. Vi fick en Lucky, den här är ju... Jag skulle säga att den är värd att power upp, alltså. Helt, helt sjukt. Underbart. Tack vare bror. Ja, det var en start. Ja, 89 IV, 13, 13, 14, helt underbart. Fiskmåsen är jätteglada. Så... Där. Där har vi ett. Jag fick min shiny Raikou till slut. Mm. Underbart, underbart. Det är riktigt, riktigt roligt, alltså det var, ja, det var traden som gjorde det, så det är så bra att Niantic har ju gjort det här för Pokémon Go, att man kan trada, så man kan få sin Lucky. Så den här kommer jag nog power up, helt klart, det kommer ni få se i en video, i en annan video kommer vi ta det, annars blir den här videon helt, alldeles för lång helt enkelt. Så allihopa nu, om ni gillar det här, lämna jättegärna en like om ni är nya här, bussen. Så prenumerera jättegärna, det skulle betyda jättemycket. Vi är över 2500 prenumeranter. Det skulle vara kul om vi kunde nå 3000 prenumeranter. Det är, jag kräver mycket av er, men jag vet att vi kan det. Så gå in och prenumerera om ni tyckte det var roligt. Så ses vi i en ny video. Kommentera om ni lyckades få en shiny Raikou. Och kom ihåg, ni är bäst. Ha det bra. Hej då!